Vill du jobba med en väldigt utredande produkt som kommer vårda håret och lämna dig en silkeslen känsla? Då kommer Cheeky Worker vara någonting för dig. Cheeky Worker är en stylingprodukt inom Shimura. Den sprids fördelaktigt i handdukstorkat hår och sen fönar man. Och effekten man får när man jobbar med Cheeky Worker är just en väldigt, väldigt konditionerande, utredande men en lätt mjukhet. Innehållet i Cheeky Worker är bland annat moringaolja. Och moringaoljan är anses vara en väldigt, väldigt högkoncentrerad fuktighetsolja, men den är också åt det lättare hållet. Så Cheeky Worker kommer passa perfekt för de som har finare hår som vill behålla fylligheten och luftigheten men är ute efter mjukhet och smidighet. Så har du inte provat Cheeky Worker än så rekommenderar jag den starkt. Mitt namn är Carl Järnliden, jobbar som utbildare för Shimura.